Come in. Success. Ja. Här har jag slagit in rum 18. Siffran är 9. Anger att det finns just 9 inventarieförtecknade items i just det här rummet. Vad betyder det? Vad det betyder? Ja. Ja, det är lite svårt för mig. Det betyder naturligtvis att det just finns 9 inventarieförtecknade items i det här rummet. Inte 8 eller 10, utan just exakt 9.